och ubåtsräddningsfartyg som är spännande att vara ombord på. Idag ska vi lyssna på våra försvarsgrenschefer. Det är Karl Engelbrektsson, arméchef. Det är Peder Olsson som är ställföreträdande marinchef. Och det är Carl-Johan Edström som är flygvapenchef. Och vi tänkte att de kommer prata lite kort först en och en. Beskriva vår tillväxt. Baksit till Gotland igen. Det är ju en särskild känsla som gammal PR-ting. Innan vi pratar om Försvarsmaktens tillväxt så tänkte jag sätta det lite i ett lite större perspektiv. För Försvarsmakten har ju fått redan i försvarsbeslut 15 en tydlig ominriktning mot nationellt försvar och att bygga en krigsavhållande förmåga mot en fiende som kan slåss i stora förband med kvalificerade förband. Alltså en kvalificerad motståndare i stora förband. Det är att sätta mot en bakgrund av vad vi faktiskt har gjort under lång tid innan. Då vi optimerade våra resurser för att faktiskt vara långt borta och slåss utomlands om så krävs. Så det är en stor omställning redan sedan 2015. Och Gotland är ett bra exempel på det. För nu är vi i strategisk förhand. 2017 så fick vi uppgiften att återetablera på Gotland senast 18. Och 2017 så bestämde ÖB att vi ska ha en permanent närvaro på Gotland från och med 2017. Och det har vi haft. Och vi kan ju alla tänka vilken förhandssituation vi nu är i inför ett blivande NATO-medlemskap och den nu pågående kriget i Europa, i Ukraina. Så vi har skapat en förutsättning för att få politisk handlingsfrihet för dessa vägar. Och det är militärens grunduppgift och den påbörjades redan 2015 kan man säga i det försvarsbeslutet. Och grunden för den tillväxt som vi nu genomför, det är försvarsbeslut 20. Och till det har efter kriget i Ukraina ytterligare ett krav på att den här tillväxten ska ske snabbare och i ökad omfattning. Så riktningen och resan var redan påbörjad innan kriget. Och det är ju historiskt inte så vanligt att vi är i förhand när det gäller att bygga upp försvarsförmågan. Men vi ska också komma ihåg att vi kommer från en tid där vi i decennier har rustat ned försvaret. Så att det är en lång resa uppåt. Men det är ju en stimulerande utmaning. Jag har hållit på nu i över 40 år. Och det är bara de senaste åren som vi faktiskt har en tydlig uppgift att växa och bli större. Det är ju tyvärr omvärldsläget som pekar på det. Min uppgift är att prata om armén inom ramen för detta. Men vi ska komma ihåg att när det är krig på Krim, då ökar närvaron i Östersjön utan militära aktivitet. Då var det i mitten på 1850-talet. Då seglade franska och brittiska flottan in här. Nu har hela NATO seglat in i Enhanced Forward Presence, Estland, Lettland, Litauen, Polen. Och närvaron och intresset för vårt geopolitiska område, det ökar. Till det ska läggas smältande ishav i norr, betydelsen av Arktis, och Rysslands andra slags förmåga med kärnvapen på Kolahalvön. Så hela den kartbilden ska ni egentligen se framför er när vi pratar om tillväxten. Vad består den då utav för armén? Jag brukar dela upp det i tre operationslinjer. Det är tillväxt, det är tillräcklig beredskap hela tiden och sen är det NATO. Jag ska säga lite kort om det. När det då gäller tillväxten så i försvarsbeslutet kan man sammanfatta att för armén så innebär tillväxten att vi ska gå tydligt ifrån en bataljonsarmé mot en brigadarmé organiserad i division. Jag återkommer till vad det egentligen betyder. Men den ramsan som vi har, vi lämnade in ett underlag i försvarsbeslutet för mot 20 som hette 3 plus 2 plus 1. Men regeringen kom tillbaka och sa att det räcker inte, det ska vara 4 plus 1 plus 1. Fyra brigader, en stridsgrupp på Gotland organiserad i en division. Och utöver det så ska vi bygga nya organisationsenheter, regementen. Återupprätta K4, återupprätta I21 med detachement i Östersund och I13 och A9 i Kristinehamn. Så vi bygger både en infrastruktur för tillväxt och vi ökar våra krigsförband.
arméns krigsförband ska bli dubbelt så många och armén ska nästan bli dubbelt så stor redan i försvarsbeslut 20 till 2030 ungefär. Hur ska då det gå till? Jo, då brukar vi prata om att militär förmåga i krigsförband, det byggs av personal, materiel, infrastruktur och övningar. Och för det har man som god militär alltid planer. Och tittar vi då på personalen så är alla personalkategorier är nödvändiga för att armén ska klara av den här tillväxten. Och då pratar jag om anställda soldater och gruppchefer, tidvis anställda, officerare, specialistofficerare, reservofficerare, civila. Alla de personalkategorierna är helt nödvändiga för att vi ska klara den här tillväxten. Och till skillnad från de andra försvarsgrenarna så är ju en stor del av armén mobiliserad. Och därför så är plikten helt avgörande. Dels för personalflödet, men vi har också optimerat personalstrukturen på det sättet att staberna kommer att bli mindre framöver. Och många av våra förband kommer att bli mindre personalintensiva därför att teknikutvecklingen medger detta. Till exempel är en artilleribataljon i framtiden mycket större eldkraft men färre personal. Därför automatisering är en viktig del av vår tillväxt, teknologins möjligheter. Men regeringen sa alltså att vi ska ha 4 brigader. Vad är en brigad? Ja, det är ganska svårt att förklara. Men det är en minsta allsidigt sammansatt taktisk enhet som kan slåss i alla dimensioner. Om vi ska slåss mot en fiende, då kan den komma från luften, alltså måste vi kunna skjuta mot luften. De har långräckviddiga vapensystem, alltså måste vi kunna upptäcka dem och skjuta minst lika långt tillbaka. Till slut så måste man kunna ta upp striden med hårda förband, pansar, mekaniserad och infanteri. Men de måste stödjas av ingenjörer, logistik, sjukvård, underrättelser och ledning. Och sätter man ihop detta till en organiserad enhet, då blir den minsta gemensamma nämnaren brigad. Då tycker en del att ja, armén är gammaldags och de slåss i samma strukturer som förr. Då kan jag säga att kopplingen till NATO där är en hjälp. För om man fortfarande har den uppfattningen så har NATO indelat sig i exakt den strukturen. De slåss i bataljoner, brigader, divisioner som leds av en kårnivå. Så det tror jag kommer att bli ett nytt inslag i den nordiska kontexten framöver. Att vi måste lära oss också vad är kårnivån. Och då pratar jag om striden på marken. Men så ser det ut. Och för det så är faktiskt försvarsbeslut 20 en rätt väg oavsett den säkerhetspolitiska nyligen valda inriktningen. Så den inriktning som var angiven att vi ska organisera armén i brigader i en division, den passar således bättre in i NATO-struktur. För de är redan organiserade så. Så där är vi på rätt väg. Tittar vi dessutom då på vad innebär det om vi går in i NATO, så tror jag att för oss som är på så kallad taktisk nivå som företräder stridskraftsnivån så är det inget problem. Vi är interoperabla sedan decennier tillbaks. Vi har väldigt mycket erfaren personal från skarpa operationer i NATO på från generalsnivå och neråt. Vad är utmaningen i tillväxten i framtiden? Jo, det är naturligtvis att kunna absorbera de pengar och de förväntningar som finns. Därför så behövs det en samordning av alla myndigheter och privat verksamhet för att stödja den här rörelsen framåt. Och då brukar jag säga att Sverige är gynnsamt på det sättet. För vi har en fantastisk industribas, en bra forskningsbas och för ett land med 10 miljoner invånare så har vi en fantastisk försvarsindustribas. Och det är viktigt. Och till slut så är det faktiskt så att om det blir riktigt på riktigt, då är det de som har starkast industribas och koppling till samhället som vinner ett riktigt krig. Och det ser vi faktiskt tecken på nu, hur viktigt det är att ha en koppling till en stark industribas. Således kommer vi från en situation där när man häller pengar på ett problem så klarar Sverige att göra någonting åt det. Och för det så behövs betydligt mer än bara försvarsmakten. Och därför så är jag tacksam för att så många representanter från totalförsvarets olika dimensioner är här idag. Och det var min korta inledning om tillväxten i armén. Jag lämnar över ordet till marinchefens ställföreträdare. Få lite ljud
och hjälp med tekniken. Jag kommer skymma en del av det, tror jag, här, men ni får flytta er lite så ni ser en del av bilderna. Jag tänker använda en del kartor och lite grafer för att förklara en del. God morgon allesammans, och även jag vill hälsa er välkomna till Belos. Jag tänker hålla på ungefär 10 minuter, precis som arméchefen här, och lägga vårt perspektiv ur marinen. Men det jag vill trycka på lite initialt, det är också att materielsystemplattformar som kommer införas över en tid. Men tillsammans är det vi löser uppgiften. Jag tror det är viktigt, så att man inte ser bara försvarsgrenen isolerat, utan det är tillsammans vi löser året runt. Och vi är till stora delar stående förband. Det innebär att det är anställd personal. Vi har en betydligt mindre del som är mobiliserande. Och det här gör då att vi kan hålla en helt annan beredskap. Har helt andra uppgifter egentligen. Och det jag vill trycka på, ni som ser bilden, det är vårt operationsområde med de flöden som finns. Det är lätt att förirra sig och tro att det är bara Östersjön vi befinner oss i. Men vi har att lösa uppgiften i ett betydligt större område. Västerhavet, Östersjön som sagt, men Bottenviken och Bottenhavet också. Så att man behöver göra den här utblicken. Vi verkar som sagt ute efter kusterna, i skärgården, i havsområden och in i hamnarna. Vi skapar en lägesbild med fasta och rörliga sensorer. De fasta är en radarkedja. Och de rörliga, det var egna plattformar eller i samarbete med en annan partner, en annan myndighet. Då sammanställs den här lägesbilden, den maritima lägesbilden. Och det gör vi vid våra sjöcentraler. Och sen fattar vi då beslut och gör bedömningar på det centralt vid ledningen. Här kan vi förutse, vi ser mönster. Och vi säger normalbild. Ni vet, när en normalbild förändrar sig i små steg, så är det lätt att lura sig. Jag tror att man alltid befinner sig i normalbilden. Men de här förändringarna måste man vara tydliga med och noggrant följa. Så att man ser tendenser och en motståndares vilja eller förändring i ett uppträdande. Så att vi kan anpassa våra förbands beredskap exempelvis mot den här så kallade uppdaterade normalbilden. Vi har en mycket god lokalkännedom i det här området, och det är det som krävs. Att kunna sin terräng, veta hur man kan uppträda det. Och då är det inte bara på ytan, utan då är det definitivt under ytan också i det här området. Kör vi en ny bild. Om vi ska ge oss in då på tillväxten, hur den ser ut ur ett marint perspektiv, och vi ska förhålla oss för innevarande år, för det vet vi att förstärkningar på 2 miljarder till Försvarsmakten, och vad blev det av det ur ett marint perspektiv, och sen hela vägen fram till 2030 och bortom. Det vi gör nu under innevarande år, då anskaffas det ett stort antal ammunitionsslag, artilleriammunition, sjömålsrobotar, ubåtsjakttorpeder. Vi skapar en redundans i förbanden genom att lägga upp lager av reservdelar och utöka då vårt drivmedelsförråd. Det har vi sett under pandemin, att det är lätt att få brister i förråden när logistiken och kedjorna inte fungerar. Det här är ett sätt att möta den erfarenheten, att skapa ett större redundans vid förbanden. Skapa helt enkelt en tillgänglighet på det som vi kan sakna. Under försvarsbeslutet så skapas det ett antal större plattformar som kommer tillföras marinen under ett antal år. På bilden ser ni, jag ska nämna det, vi utvecklar 2 nya marina basbataljoner. Kommer skapa förutsättningar för marinen att ha en egen logistik. Mycket, mycket centralt för att kunna lösa uppgifterna och framförallt ha en uthållighet. Vi utvecklar 2 nya amfibiebataljoner, minröjningsfartyg, rättare sagt 7 stycken. Ett omfattande arbete. Vi anskaffar korvetter, ytstridsfartyg. Vi tar en bild här. Än en gång. Här är ett antal plattformar. Och jag ska gå ner lite mer i detalj. Om vi tittar på Visby-korvetterna,
så är det halvtidsmodifiering. Och det är ett omfattande arbete med 5 stora plattformar som idag löser uppgifter hela tiden. De är en del av den här rörliga plattformen. Så ja. Man befinner sig ute till sjöss. Halvtidsmodifieringen kommer också tillföra en LV-förmåga ombord på Visby-korvetten. Det har vi inte haft sedan tidigare och det kommer ju kraftfullt påverka vår förmåga att kunna möta en motståndare. Och här ska vi tänka, som jag nämnde inledningsvis, det operativa perspektivet. Det är sammanhållna LV-förmågan som hela försvarsmakten får. De nya ytstridsfartygen, 4 stycken, blir större än Visby-klassen. Lite annorlunda förmågor, även där LV-förmåga. 2 stycken av dessa ska levereras innan 2030. Och det är oerhört viktigt att det levereras innan 2030 också. Det är förmågor som är efterfrågade och de fyller då glapp som finns. Ytterligare 2 stycken ska levereras efter 2030. Det som är centralt och viktigt i hela den här perioden, det är så att säga att leveranserna fungerar. Arméchefen nämnde just det, försvarsindustrin. Och det är synnerligen viktigt att vi går i takt med de förmågor vi förväntar oss ha vid vissa tidpunkter. Det vi har lärt oss den hårda vägen är att vi låter inte en plattform avvecklas eller en förmåga avvecklas förrän den nya är på plats. För det är då det lätt uppstår glapp i förmåga. Och det vill vi inte i det läge vi befinner oss nu. Vi kommer också att uppgradera vårt tunga kustrobotförband. Ett förband som har robot 15 och är då landbaserat. Och det här skapar en redundans, en flexibilitet i försvaret. Att kunna komplettera korvettsystemets robot 15 med ett landbaserat. Flytta sig mellan exempelvis västkusten och ostkusten. Gruppera någonstans i småländska höglandet. Och på så sätt vara en förmåga som är svår att finna men komplettera den som är sjöbaserad. Den här uppgraderas också. Vi får 2 stycken nya ubåtar av Blekinge-klass. Och jag sa att känna sin miljö. Vi kan Östersjön och Västerhavet vill jag påstå. Med de förhållanden som råder i Östersjön. Ett medeldjup på något över 60 meter. Det är grunda vatten rent internationellt. Med en blandning av sött och salt. Skikter som uppstår. Att kunna uppträda och verka med ett ubåtssystem där är mycket kvalificerat. Och det vi vill jag påstå är världsunika med den förmågan. Och det här skapar en förmåga som vi ska vara mycket, mycket stolta över. Ett nytt signalspaningsfartyg kommer också. Artemis. Orion avvecklas när Artemis är på plats och är operativt. Vill jag också vara tydlig med. En förmåga. Signalspaning som vi inte kan låta vila utan den måste verka över tiden. Så att det nya fartyget på plats, det är då vi avvecklar det gamla. Amfibiesystemet, som jag sa, 2 stycken nya bataljoner. Mycket, mycket vassare. Så att de här bataljonerna blir betydligt rörligare och mer flexibla i sitt uppträdande. Och som ni känner till så har vi återetablerat ett amfibieregemente på västkusten under året. Och det blir ju en tilldelning av bataljoner på de här 2 platserna, ost- och västkusten. Båda är ju taktiskt operativt rörliga. Så att bara för att de finns på den här platsen så kan de verka på andra platser, som ni säkert förstår. Och vi livstidsförlänger då samtliga stridsbåtar, stridsbåt 90. Vi har väl 130-136 stycken av dessa. Och då livstidsförlänger vi samtliga för att kunna utveckla amfibiesystemet. Tar vi en bild. Hur gör vi det här då? En farlig massa nya materielsystem som skapar möjligheter. Men vi säger marinen internt att vi har 2 stycken ledande dokument. Och det är marinchefens vilja som beskriver eller avgör vad vi ska göra. Och sen har vi något som heter marinplanen. Hur ska det här genomföras? Och det är synnerligen viktigt att det är 4 storheter som går i takt. Och det är lätt att glömma, men materielen, det är den jag beskrivit, de plattformar, de förmågor vi får. Personal är en annan som är oerhört central. Det är den viktigaste resursen. Vi kan ju skaffa hur mycket materielsystem som helst. Har vi inte rätt personal så är det svårt att få effekt.
verksamheten som genomförs. Vi ser hur vi verkar idag i Östersjön. Vi tror oss veta vad det kommer innebära i ett NATO-medlemskap. Det här kommer ställa krav på en planläggning som är mer komplex än vad den var tidigare. Infrastruktur. Ett exempel. Att skaffa ett antal nya ubåtar kanske kräver nya kajer. Och de här bygger man inte hur snabbt som helst, utan det här måste gå hand i hand. Så det vi gör egentligen, det är en agil process där vi tittar på de här storheterna. Verksamhet, personal, infrastruktur och materiellen. Och hela tiden gör de analyser som behövs så att vi börjar med rätt projekt i rätt ordning. Personalen måste finnas på plats när de nya fartygen kommer. Det tar 15 år i stort sett att få fram en fartygschef. Samma sak är det med kajer, miljötillstånd med mera. Det måste påbörjas i tid. Annars står vi där med en förmåga som vi inte får full effekt för. Så att den här marinplanen arbetar vi aktivt med för att hitta de friktioner som kan uppstå. Också hitta lösningar på dem i tid också. Allting för att bli så vassa och farliga i slutändan som möjligt. Okej, tar vi en bild till och då tänkte jag avsluta med NATO. Det är lätt att tro, och jag tror att chefen var inne på det också, att det är en ny företeelse. Vi har i stort sett varit partner med NATO i 28 år. Vi har varit, så att säga, av det NATO använder sig av. Vi har ett kommandospråk som är engelska. Som exempel, vid den staben som jag leder verksamheten så lämnar vi inte ut en order som inte är skriven på engelska. Och det är egentligen för att vi ska dela den med en av våra viktigaste partner, Finland. Tidigt ska vi kunna göra det. Så att det är lika bra att börja det arbetet från början. Så att jag vill påstå, vi är väldigt mycket NATO utan att vara medlemmar än så länge. Vi har deltagit i övningar under många, många år. Och vi är många som har deltagit i skarpa insatser utomlands under NATO-befäl. Så den här erfarenheten finns i Försvarsmakten och i synnerhet i marinen. Vad skulle det betyda om vi nu blir medlemmar? Då kan vi genomföra gemensam förmågeutveckling och operativ planläggning. Det är nog det viktiga. Sen utöver det så ska vi bidra till den avskräckande delen och försvarsförmågan, självklart. Men att kunna vara med i planeringen i avseende förmåga och operativ planläggning, taktisk planläggning. Det är nytt och väldigt, väldigt positivt. Vi kommer bemanna gemensamma staber. Vi måste ha vår personal på plats i ett antal olika staber. Vi har redan det idag kollegor som jobbar tätt med kollegorna i NATO. Men nu kommer vi få andra roller, andra befattningar. Vi kommer med största sannolikhet ingå i NATOs stående förband. NATO har två stycken stående sjöstyrkor. Minröjning och en sjöstridsstyrka som går i Östersjön väldigt ofta. Jag kan se framför mig att där kommer vi också definitivt ta en mycket, mycket central och viktig plats med tanke på den erfarenhet och vårat operationsområde som vi har här. Det jag skulle vilja trycka på sist men definitivt inte minst, det är det nordiska samarbetet. Helt plötsligt kommer vi bli 4 stycken nordiska länder som är medlemmar i NATO. Och vad det kommer betyda för planläggningen. Jag tror inte vi ser det riktigt. Vi kommer bli en väldigt, väldigt stark partner i NATO uppe i norra Europa med det samarbetet. Det kommer inte bara påverka marinen, det kommer påverka hela försvarsmakten eller totalförsvaret ur det perspektivet. Mycket, mycket positivt. Vi blir definitivt starkare i ett medlemskap med NATO. Stort tack! Okej. Sist upp på scenen, Carl-Johan Edsen heter jag, flygvapenchef sedan 3 år tillbaka. Jag vill bara inleda med att säga väldigt trevligt att vara här på Gotland. En otroligt viktig bas och flygplats och landområde för flygvapnet. Och jag hoppas att ni uppskattar att vi visar vår närvaro här igår också. Med en av våra incidentsrotar som gjorde ett flygvapnet på väg tillsammans med armén och marinen. Jag börjar där arméchefen var. För oss innebär ju själva tillväxten att nu gå ifrån ett mål på 1,5% av BNP till 2% av BNP egentligen inte att vi behöver ändra vårt tillväxtkoncept.
det tillväxtkoncept vi befinner oss i och det vi har satt i de stegen vi måste ta, det håller fortfarande. Den enda skillnaden är att vi måste göra det snabbare och vi kommer att nå längre på en kortare tid än som var tänkt. Vilket är väldigt positivt. Men det jag skulle vilja lyfta fram när det gäller tillväxt, det är ju man måste också ställa sig frågan, framförallt nu när vi ska gå mot 2% av BNP och också när vi går mot NATO-anslutning. Vilka är de dimensionerande faktorerna för designen av våra krigsförband i flygvapnet? För designen av vår tillväxt? Och man kan egentligen enkelt för flygvapnet dela upp det i tre områden, de här dimensionerande faktorerna. Det ena är flygvapnets operationsmiljö. Om man tittar på operationsmiljö ska vi verka i om 10 och 15 år framåt. Vi kan dra ganska många slutsatser idag från kriget i Ukraina och Rysslands förmågor. Men vi måste också se på vad är Rysslands förmåga att faktiskt utveckla sig själv såväl taktiskt som tekniskt de kommande 10-15 åren eller 20 åren för att tillväxa till relevant flygvapen. Och här är det ju sådana saker som vi vet att de fortsatt kommer att utveckla sin förmåga till långräckviddiga precisionsvapen, ballistiska missiler, sensorer, cyberförmåga. De delarna kommer att vara helt relevanta. Vi måste kunna hantera den typen av hot. Tillsammans med en rysk fortsatt utveckling av traditionella förmågor, stridsflyg, attackflyg, strategiskt bombflyg, specialförband. Så det är den som sätter en dimensionerad faktor för oss. Här måste vi också ta chansen att rida på de nya tekniska möjligheterna som finns med miniaturisering, drönare, UAV, artificiell intelligens så att vi fortsatt ligger på framkant flygvapnet. Och den sista delen i den här operationsmiljön är vad är det militära problemet? Måste vi definiera. Och det militära problemet, enkelt beskrivet för mig, är att vi är hela tiden under räckvidden av rysk vapenverkan. Det är ett stort militärt problem. Det andra är att vi vet att Ryssland kommer att söka kontroll av mark, sjö och luftrum väldigt tidigt. Och det är det vi måste kunna hantera. En kort beskrivning av det militära problemet. Och vi är också en miljö som är både sjö, mark och arktisk miljö som är en del av det militära problemet. Den andra delen det är ju, vad är vårt uppdrag? Ja, men flygvapens uppdrag, vi har ett krav på väldigt hög beredskap ska vi ha. Vi har också ett krav på att kunna aktivera en stor del av våra krigsförband väldigt tidigt. I flygvapnet har vi 13 stående krigsförband och 6 stycken, eller 7 stycken mobiliserande eller delvis mobiliserande förband. Och det här blir en väldigt dimensionerande faktor för oss. Och den sista delen i den här dimensionerande faktorn är vad är vår lösning på det militära problemet då? Vad är den? Och jag kan enkelt säga så här, vad är lösningen? Jo, vi vet att vi i varje given situation i det nationella försvaret kommer att vara numerärt underlägsna. Vi vet också att vi kommer att klara av att vara tekniskt likvärdiga med våra motståndare. Vi har en fantastisk industri i Sverige där vi kan luta oss mot som ligger på framkant. Men vi vet också att vi kan söka och vi kan bli taktiskt överlägsna. Så tillsammans med marinen, med armén, kommer vi att kunna vara taktiskt överlägsna och faktiskt kunna förneka en motståndare de avgörande faktorerna som behöver vara på plats för att kunna genomföra offensiva operationer mot Sverige. Det är liksom det är den som är den dimensionella faktoren för oss då. Och från det så går vi i flygvapnet och ser tillväxt inom 12 områden. Jag kan inte gå in på det här, men det är inom stridsflyg, det är inom eleverade sensorer som Global Eye, det är inom vår stora tillväxt när det gäller våra basbataljoner och basförband. Det är inom helikopterverksamheten och där har vi en utredning som kommer att ge svar på vissa viktiga frågor här i höst också. Det är modernisering och våra transportflyg och det är nya förmågor som rymdförmåga till exempel också inom rymden. Om man går vidare därifrån bara kort till vad, och pratar lite grann om beredskap och insats. Vi ser att vi kommer att ha fortsatt hög krav på beredskap. Inom NATO pratar man om det nya normala. Det nya normala är att vi har nästan en dubblering av insatsen i fredstid, i grundberedskap. Och så kommer det se ut i Sverige också. Vad vi måste söka här för att kunna tillväxa samtidigt som vi har det här nya normala med hög beredskap är att vi måste kunna vara dynamiska i den här beredskapen. Väldigt snabbt kunna gå upp i beredskap men också lika snabbt kunna gå upp med marin och armén det sista året. Vi har levererat i ganska svåra tider och jag kan också konstatera att de gånger vi har varit kränkta av ryskt stridsflyg och statsflyg de sista halvåret här har vi i flygvapen varit på plats när det har hänt och kunnat hantera situationen. Så vårt koncept håller.
Men det är som sagt en balansering i förmågetillväxten och beredskapen som ställer det högsta kravet på oss och den här dynamiska delen. Jag kan också bara kort säga att när man går in nu i NATO så kommer det givetvis ge möjligheter och nya uppgifter också. Det ger stora möjligheter för oss att tillsammans med Finland och Danmark ta väldigt stort ansvar över air policing, i, som det heter i NATO-termer då, incidentberedskapen i Östersjön. Det kommer vi att kunna ta. Det blir ju att vara en del av NATO även där. Med det så ska jag vilja avsluta lite grann med just en reflektion över en kommande NATO-anslutning. Det är ju fortfarande en politisk process, men vi, som, precis som ÖB säger, så pågår en parallell planering på alla nivåer, såväl operativt, strategiskt i försvarsmakten som taktiskt. Och från där kan jag bara säga så här att, och konstatera, Sverige, Norge, Finland och Danmark tillsammans har ett väldigt, väldigt starkt luftförsvarskoncept. Moderna flygvapen. Vi har också geografiskt tillför vi ett strategiskt djup och ett operativt djup till den här regionen som NATO har saknat, vilket ger stora möjligheter såväl på markarenan, sjöarenan som i luftarenan. Så vad jag strävar efter som flygvapenchef när man tittar mot en NATO-anslutning, det är att få det här att hålla ihop. Att vi har en nationell försvarskoncept och luftförsvarskoncept, det vi kallar artikel 3 i NATO då, den gemensamma avskräckningen. Där vi med stridsflyg, markbaserat luftvärn, marint luftvärn, sjöstridsresurser och en sensorkedja och en luftburen sensorkedja kan skapa den här A2AD-konceptet som faktiskt blir ett stort militärt problem för våra motståndare redan i fred och skapar avskräckningen. Och därifrån går sömlöst in i ett regionalt koncept. Inte direkt in i det kollektiva försvaret. Sömlöst i ett regionalt koncept där vi bygger på att stående samarbete med Finland i FISE, Nordefco med nordiska länderna, JEF England och USA. Där vi kan gå sömlöst från ett nordiskt artikel 3-koncept till ett regionalt koncept. Och därifrån gå vidare in i artikel 5, ett kollektivt försvar. Och här kan jag konstatera att den styrkan vi har i de nordiska flygvapnen gör att vi kan egentligen ta ett väldigt stort ansvar själva med tillförseln av ett antal få enabler-kapaciteter från USA. Och upp för lite frågor om det är någon som har det. Och vi har två springare ute med mikrofoner som vi kan fördela. Ska vi börja där, tror jag? Tack så mycket. Nina Larsson, 4C Strategies. Stort tack för bra dragningar. Jag tänkte höra, i samhällsdebatten nu så hör man ganska ofta att den här gemensamma försvarsplaneringen inom NATO kommer bli en jobbig övning för Sverige. Låter inte riktigt så på flygvapenchefen, men så min fråga är, hur jobbig blir det egentligen, och stämmer detta? Jag kan ju börja, så kan jag släppa vidare här till, men jag har strategisk dimension och det har även en rent militärtaktisk dimension. Konceptet, tror jag, och den planen vi lägger blir nog inte så jobbigt, men det kommer att komma in frågor om, ska vi skapa nya ledningsfunktioner, nya staber i Norden? Och det är det som kommer att få den politiska dimensionen, där det finns, jag ska inte säga spänning, men det finns intressen i NATO där man inte kanske vill ha en ytterligare nordlig förflyttning av center of gravity, så att säga då. Men för mig som flygvapenchef här idag så ska jag väl försöka lösa det problem när vi kan lösa. Och jag ser på den taktiska nivån så kommer vi att komma ganska långt fram i vår planläggning. Ja, jag får ju säga att går man in i ett kollektiv, då måste man ta kollektivets ansvar, och det är bara att titta på kartan. Alltså, då hänger Norden ihop, och militära operationer och dess planering har alltid med geografi att göra. Och det är svårt liksom att göra en bra plan om man tar bort stora delar av geografin. Så det ska vi se som en positiv utmaning, och är det något vi militärer är bra på så är det att planera. Så det kommer att bli bra. Bra, då har jag en fråga. Damen som sitter där. Tack så mycket för en jätteintressant dragning. Maria Winberg heter jag och är politiskt ansvarig för skolan i Helsingborg. Och jag har en fråga just kring rekrytering. Det är ju många branscher i samhället som behöver kompetens och saknar det man behöver. Och i någon mening så känns det som att kullarna som kommer, de är för få. Så min fråga är så här,
vad ska vi säga, andel i personaltillväxt behöver ni, och hur resonerar ni kring att dagens unga ska välja Försvarsmakten som arbetsgivare? Tack. Ja. Jag kan börja lite. Jag nämnde just det att marinen består till mycket av stående förband. Det innebär att vi har färre värnpliktiga eller pliktade in i krigsförbanden. Men vi är fortfarande helt beroende av värnplikten för att kunna tillväxa. Och vi har ett mindre antal som gör värnplikten varje år jämfört med till exempel armén. Vi ska upp i 1100 totalt i marinen. Men det som är viktigt här just är att skapa förutsättningar för den unga kollegorna som kommer in och gör värnplikten, att de attraheras av Försvarsmakten som arbetsgivare och vill stanna kvar. Idag har vi 80-90% av de som gör värnplikten som vill stanna kvar på något sätt i Försvarsmakten. Så att det är goda siffror, vill jag påstå. Sen gäller det att ha ett behållarperspektiv också. Se till att man stannar under en längre tid så att den kompetensen som byggs upp finns kvar i förbandet på olika nivåer eller i olika kategorier. Och det här jobbar vi med ständigt. Om jag tillför det här, så är ju en årskull ungefär 100 000 män och kvinnor som är 18 år. Och utav dem så behöver vi för att fylla dagens strukturer ungefär 5 500 och vi ska gå mot 8 000. Så att det är inte fler än så. Så att där är ju Försvarsmakten lyckligt lottad. Men jag skulle lägga till en sak som är väldigt viktig. Det är att har man gjort värnplikten så ska man bli krigsplacerad. Det kommer att vara en exklusiv klubb. Och det är viktigt att man får en trovärdig krigsplacering och att vi fortsätter att allokera långsiktiga medel till att göra det som förr heter repetitionsövning. Så att man inte känner att man har betalat av ett år och sen var man inte värd något mer. Så vi måste vårda det här exklusiva systemet, för det är en stark pliktlag i grunden. Man kan inte säga nej till det när man är uttagen. Och därför så har vi ett ansvar att inte utbilda fler än dem vi behöver och som regeringen, riksdagen ytterst har bestämt hur mycket krigsförband vi ska ha. Så det måste vårda plikten. Tack. Ja, jag har en kommentar också. Jättebra fråga. Och du representerar ju de som utbildar vår unga generation. Jag vill kommentera en sak där också. I det nya, våra nya värnpliktssystem så rekryterar vi från 100% av varje generation. Alltså det är könscentralt. Det är både kvinnor och män. Och det vi ser, det som kommer in nu, vi har aldrig haft så starka värnpliktiga som vi har nu. Det är helt fantastiskt att se vilken otrolig kvalitet det är på dem vi får in. De här 67 000 står av 100 000 i varje generation. Så att vi har aldrig haft ett bättre läge. Och vi ser också ett stort intresse som säger att söka vidare. Så tack för ni som utbildar den unga generationen, för de är ju otroligt starka, de som kommer in till oss idag. Då har vi en herre bakom dig där. Hej, Joakim Göransson heter jag. Jag var och lyssnade på vår överbefälhavare igår. Och han pratade ju väldigt mycket om vikten av att vi har ett folkförsvar, en förankring i befolkningen. Och då får man ju säga att jag tycker inte numerären, nu tänker jag främst på armén här, låter ju inte jätte imponerande. Vikten av att dels ha reserver. Jag kan ju jämföra med Finland till exempel då, när man ser att man har i alla fall uppåt 300 000 man man kan kalla in i ett skarpt läge. Hur ser ni på det? Jag tänkte på uthållighet och lite annat. De här numerärerna ni pratar om, kommer det att ge oss så att säga, möjlighet också att, är det ett ögonblicksförsvar eller kommer vi ha en uthållighet som liksom kan hålla över tid? Jag börjar i den frågan då. Gör du jämförelse med Finland, så självklart är svenska armén liten, men vi måste också lägga till att geografin skiljer oss åt och viktningen av vilka förmågor vi på totalen har inom Försvarsmakten måste man också lägga in. Och det är det sammanhanget som är ett NATO-perspektiv med fyra länders gemensamma förmåga i samma geografi plus angränsande länder i Baltikum, Tyskland och Polen plus förstärkningar från andra. Då kommer det in på ett helt annat koncept. Det är såklart, är man arméchef vill man ju att armén ska bli större, det behöver jag inte hyckla med. Men vi måste sätta allt detta i ett sammanhang och ÖBs ansvar är att avväga resurserna på bästa sätt. Och där går vi, tycker jag, i balans mot en hotbild också. Därför vi måste lägga hela totalförsvarets aspekt på. Jag pratade förut om industribasen, folkviljan, hemvärnet och vi har ett starkt marin och en stark flygvapen som är högteknologiskt. Armén kommer också bli det.
Och varför pratar jag om det? Jo, därför att ett framtida stridsfält måste vi kunna slåss på mycket större avstånd. Så det ska vara stora avstånd, inte folksamlingar som vi ser på tv i kriget nu. För då dör det väldigt mycket folk. Så därför måste vi ha smarta vapensystem, välutbildade soldater och officerare som kan slåss på stora djup och korta stunder samlas för att till exempel bunkra eller tanka, fylla på ammunition, sprida ut sig igen. Och så är det vapensystemens förmåga som ska samlas från långa avstånd till där det ska göra avgörande. Mindre folksamlingar och mer kraftsamling utav eld. Och den förmågan är vi bra på och vi bygger upp den ännu bättre. Jag tror jag stannar där för att kunna på mer frågor. Då har vi herren här framme. Hej, tack så mycket för en mycket bra dragning. Johan Thomasson, Gotland. Jag har en del frågor till er alla tre. Först och främst vill jag ändå poängtera att armén har ju varit tidigt ute på Gotland med sin återetablering. Vi har nått politiskt en 2% mål inom 2028-2025. Det jag saknar i initiativkraft är ju när marinen eller Fortverket nu ändå har förvärvat två hamnar på Gotland. Vi har ett väl fungerande flygfält på ön, men vi har ingen fast koppling här. Hur ser ni på det framåt? Armén har varit väl framme, flygvapnet och marinen saknar initiativkraften. Tack. Ska jag börja? Det är riktigt, vi har inget basområde på det sättet som du beskriver. Det har ju funnits sedan tidigare. Då får man tänka sig på hur skulle då en strid föras? Eller om man ska inte behöva gå så långt så att vi kommer till ett stridsförlopp, utan det är avskräckningen. Vi ska vara så starka så ingen vill angripa oss. Med de marina styrkorna så behöver vi inte vara på alla platser geografiskt, fysiskt på plats där, utan vi är ju, som jag har beskrivit, det är vi rörliga plattformar. Att kunna uppträda öster om Gotland, det är för oss centralt och viktigt, för det täcker vi inte med andra sensorer. Vi behöver stödjepunkter här så vi kan skapa ett underhåll till exempel, och det arbetet pågår. Du nämnde två stycken platser som nu är förvärvade och att vi kommer utveckla över tiden. Sen är det politiska beslut vad vi skapar för nya förband på olika platser, men att vi tänker oss det som en stödjepunkt för att kunna verka långsiktigt, helt klart. Jag får flygvapnet. Tack för en bra fråga. Och det är en bra fråga för att det här behöver förklaras ibland. För flygvapnet, vi pratar oftast hur långt bort är vi i tid. Det är det väsentliga. Mm. Vi säkerställer att vi aldrig är längre bort än 10 minuter eller 20 minuter från att luftförsvara Gotland. Det kommer vi att säkerställa i vårt koncept. Med det sagt så behöver vi inte basera här över tiden. Men vad vi måste göra är att vi måste bygga en väldigt, väldigt, väldigt fungerande förmåga här för att kunna göra som vi gjorde igår. En kort landning, en kort basering, ombeväpna tankar och upp i luften. För det här ger oss en möjlighet att vara ännu längre fram i vårt operationsområde. Så det den kommer att se på Gotland, det är att vi ökar vår förhandslagring. Vi ökar vår förmåga till exempel att tillföra ut klaringsresurser här på mycket snabbare tid. Men vi kommer inte att vara längre än 10 minuter bort från Gotland. Och luftvärnsförmågan finns och ökar hela tiden. Precis. Då är vår tid Sen finns det ju taktiska lösningar ut efter hur en konflikt skulle utvecklas. Och det är ju en krigsorganisation. Vad vi flyttar ut, precis som flygvapenchefen säger, det finns ju planer på det också. Då har vi dragit över tiden någon minut. Men ska vi ändå bara, när vi har det så trevligt tillsammans, ta en sista fråga. Jag tror vi tar frågan här. Japp. Hej, Andreas Ottosson, Pliktrådet. Vi representerar de totalförsvarspliktiga under grundutbildning. Och vi upplever ju en viss oro nu bland de värnpliktiga med ett medlemskap i NATO. Så jag tänker frågan till alla tre. Hur skulle grundutbildningen kunna påverkas av ett medlemskap och användningen av personalkategorin värnpliktiga? Jag kan börja du. Nej, men i grunden så påverkar det ingenting. Nej. För vi skickar inte värnpliktig personal till operationer utomlands, utan vi förbereder våra värnpliktiga för att bli duktiga i sin befattning. Och det är oavsett i vilken sedermera operation vi gör skarpt. Men om man mobiliseras, då kommer man nog i absolut huvudsak att försvara Sverige på plats i Sverige. Det är anställda förband som vi skickar iväg. Jag kan kommentera. Den stora förändringen
kommer i så fall vara i vårt övningsmönster. Men redan idag så har vi ett väldigt internationellt övningsmönster som sådant. Men det kanske kommer att förändras lite grann. Så som värnpliktig kanske man kommer att följa med på någon övning utanför svenska gränserna också. Och det kommer att bli mer intressant. Ja, mer intressant. Precis som arméchefen säger, i det kollektiva försvaret, det är då mobiliseras man ju. Och då kan det ju i flygvapnets fall kan det ju finnas så att vi kommer att även basera utanför svenska gränser. Men det blir ju i det kollektiva försvaret. Men framförallt så blir man ju mobiliserad in i början och i det nationella försvaret. Så jag tror det blir mer intressant, ännu större utveckling och inte några större risker. En kommentar där. I marinen ser vi de internationella övningarna som de värnpliktiga deltar i. Och det skapar ett intresse självklart, men det är precis som vi har beskrivit. Vi kommer inte skicka dem på skarpa insatser. Det vi ser, och det vill jag poängtera, det är den standard våra värnpliktiga håller i en jämförelse internationellt. Vi har ingenting att skämmas för, inte på något sätt. Otroligt välutbildade, välmotiverade. Vi har beskrivit den förhållandevis lilla del som gör värnplikten, men otroligt duktiga. Otroligt duktiga. De svarar verkligen upp mot de krav som finns och representerar Sverige på ett mycket positivt sätt. Då drar vi sträcket där, vi har dragit över lite. Tack snälla. Vi har nästa seminarium klockan 14:00 här idag för er som är intresserade, så ni är välkomna tillbaka. Tack. Tackar.